So, nu syns vi. Vad glad du är. Jätteglad. Åh, fy. Varför är det så här Ja, så. Vadå? Ja, hej och välkomna. Det är högt i tak och stämningen är på topp här hemma i, ja. Och Slumblads. Det är inte alls som att jag har tjatat på er att vi skulle göra Nej, det här. Nej, inte alls. Jag vill spela CSGO. Vad kul. Ja, vi ska ta och köra en match i Super Mario Party. För vi tänkte att det var länge sedan vi blev osams. Ja. Mm. Så då tänkte vi göra det. Mm. Helt enkelt. Och min fru har fått bestämma bana. Mm. Mega Fruit Paradise. Varför valde du Mega Fruit Paradise? För att det är en ananas med. Mm. Mm. Okej, okay, du är inte direkt svår att blidka. Nej. Men det ser kul. Jag är glad. Mm. Det var trevligt för vi från chatten här, men det hade vi inte räknat med. Men handen på hjärtat, 22% av alla skilsmässor börjar med Mario Party. Ja, och nu kommer de in här. Nu familjefriden tar slut. Vad är det? Glenn undrar om vi ska göra en speedrun. Ja, men det? Eller det kommer bli så. Eftersom jag var inne direkt så blir det ju en så här. Vad är speedrun för något? Speedrun är när man spelar jättefort. Jaha. Ja. Nej, men om man... Nu tog jag 10 vänder. Det är ungefär en timmes spel. Mm. Mm. Så då får vi se hur vi mår efter en timme. Lycka till! Thanks. Lycka till. Jag behöver inte säga det, jag kommer ändå vinna. Ja. Vad fint det är. Eller hur? Ändå va? Är inte det? Jag har spelat där jättemycket nu i smyg. Har du? Så jag kan alla banor. Ja. På den här, det finns ett hack som man kan komma till slutet på en minut. Det var ju en... Det var ett tag sedan vi spelade här. Ja. Var det ju. Jag vet inte ens när vi spelade sist. Typ när det kom. Har vi med oss solskydd? Nej. Jag är hemma på hotell. Mm. Det här är inte våran första gång. Nej, men nej. Fast det är typ som första gången med mig. Fast det är bara att slå tärning och gå så blir det minispel. Vill du ha reglerna? Nej. Nej, men det tar typ 10 minuter så kan man inte skippa. Nej, nej. Okej, gud. Let's roll the dice. Ja, just det. Nu ska vi... Ja, men det här, jag vet inte vad jag ska göra. Du ska vifta med den här. Så måste du kasta. Och så kastar du på riktigt. Ja. Vadå, ska jag göra Du ska här? Bumpa upp den, då hoppar man. Har jag hoppat? Ja, det är jag som... Jarå! Ser ni, jag sa jag kommer vinna. Men landa och lägg av. Vadå? Dina kommentarer. Jag kommer vinna hela tiden. Det har gått... Inte ens 5 minuter. Nej, men jag får högsta tärningen ändå. Ja. Mm. Hörrni, vi gör det här för att det är kul. Tryck på. Jo. Vem är du? Du är Yoshi. Ja. Ha. Jag tror det var en bot som var Yoshi. Då är du på fjärde. Då är du start nummer 4. Ja. Mm. Ja. Det behöver ju inte vara något negativt med det. Då behöver du trycka. Åh, vi får 5 pengar. Ja, just det. Det behöver vi ha. Stjärnor ska vi samla. Och den första är... Vid ananas termometern. Hallå? Ja. Är det så man vinner? Ja. Oh, är det en tid och så typ den som får mest stjärnor den vinner? Jag tror det. Tryck då. Ja, just det. Det är jag som gör det. Ja, just det. Och så kostar det pengar att komma dit. Mm. Nu är vi igång. Jag gör kanske så här. Det är kanske säkraste. Det här är inte vi. Det är London. Just det, sen har man ju en... Ja, det är London. Det är Rosalina som inte kan är. Man så här... Nu ska man gå lite bort. Mhm. Jaha. Ja, oh, så det är så långt till annars idag. Du måste ta det ända till vattenmelonen. Nej, du kan ju svänga där också. Mm. Det kan du, ja. På bridgen. Mm.
Det här är Super Mario Party. Det senaste. Den kan kollapsa. Det som släpptes till Switch. Hallå. Ja, jag Sandbron pratade med chatten bara. Mm. Hej Peter. Ja, Peter säger hej till allihopa. 1449, ja men oj, oj. Det är det där man kan få på tärningen. Ja, och jag kommer få en 9. Var det supertärning eller? Vad var det jag sa? Ja, att jag, snyggt. Det var 1% jag skulle få den igen. Var det 1%? Ja, men ja, för det fanns bara en av den. Så en av någonting. Och så får jag... Vad är det som är bra med den? Ja, just det. 5 plus på en tärning. Ja. Mm, mm. Bytte du tärning där, eller? Mm. Gör man det uppåt? Du drar åt höger. Mm. Och nu valde du att slå mig där. Ja, men jag vill göra det. För alla gubbar har en speciell tärning. Oh, en sexa. Men vad ska jag gå då? Jag fattar inte ens vad man ska göra. Nu händer något. Du ska ta dig till den där... Ja, det vet jag. Ja. Men med tärningen, vad man ska göra och trycker hur man ska tänka och vad man ska välja och jag ska göra med dosan. Nu bytte hon. Mm, och så slår du när du tror att... Heja Landon, hälsar Kevin. Linus och tittar. Och Kevin. Hej Kevin! Hej Kevin! Hej Kevin! Hej Alanda. Ja, hur är det nu då? Vad ska jag göra? Vilken du väljer det. Du drar till höger. Med den där. Spaken. Då. Så ser du, kommer upp olika. Och där när ser du siffrorna du kan få. På den där kan du få 0, 1, 3, 3 och bla bla. Ja, precis. Ja, men jag tar den här då. Ja. Vilken knapp? Det är typ alltid den. Den i? Ja. Nej, den. Ja. X. För dig. Så trycker du på X igen eller... När jag vill välja den. Då trycker jag på X. Jag spöade Tobbe och Ludde. 0. Pappa? Ja. Nu är det minigame. Ja just det, varje runda slutar med ett minigame. Jag och Louise. Ni är mot mig och... En bott. Ja. Bottarna är inte så... Två lådor. Ska vi nu då? Nu ser vi hur man gör det. The tallest sculpture wins. Okej, okay, kör Louise. Du ska shava. Jaha. Vilket håll? Ja, du ser jag ju där uppe. Okej, okay, men då ska man göra det. Och sen nu är du Louise. Jaha, jag gjorde ett fel håll. Och sen gör jag. Jaha. Man ska göra när den är under sig. Ja. Och shave vi ska inte fast. Försöka missa. Okej, okay, alla ready? Ja. Förstår du Louise? Mm. Trycker så gör vad när du gör. Jag gjorde åt fel håll. De här två när vi är klara. Va? Det här har jag inte spelat förut. Ja, inte. Jag har tryckt va? Så. Nu är det du först. Ja. Jaha, du kör. Nej, jag kör där. Okej, okay. Men... Jobbar du? Kör Louise, kör! Det gör väl inget. Jaha, man kan ju köra hela tiden. Nej, för isen tar ju slut. Ja, isen så missar du så... Helvete! Oh! Nej, jag tror det blir lika. Jag har ju slut på is. Ah, fan. Våra måste ju varit högre. Jaha, skit. Ja, kul. Easy. Men den här åkte ju iväg. Jag tappar mig. Mm. Rimbo. Vad ska man göra nu? Cozy Nerd var i Rimbo. Jag har ju varit jättemycket i Rimbo. Vad är det? Ligger en bit från Knutby. Jaha. Åh, oh, vi fick 10 coins, Louise. 10? Ja, och de fick bara 2. Och då leder vi alltså. Jag tror... Very nice. Fågelbajs. You can use items. Men jag vill inte ha den. Kan inte jag gå ner? Okej, man kan inte gå ner. Men är det en pilen? Du kan gå pilens håll eller? Ja, men jag vill ju gå ner. Tänk om jag får 9 plus 5. Okej, 9 plus 5. Hej, Bobooi. Rasha, så går det. Jag fick 9. Igen? Mm, för att jag hade ju sån här plusgrej. Oj, och nu kan jag köpa grejer, just det. Det kommer jag ihåg. Den här får man bara... Roll whatever number you want from 1 to 6. Mm-hmm. Work close to a star.
Vi köper. Vilka pengar har du då? Jag har 15, men jag vill liksom inte spendera för mycket. Och den där var inte så bra. Så den där kan vara väldigt bra om man är väldigt nära som jag är nu. Förstår du vad jag menar? Mm. Kostar det pengar att köpa stjärnan? Gör det väl? Är det typ 10? Ja, och jag tror man måste ha en del för att köpa den här. Och glassarna looks tasty. Heja datorn, säger Glenn. Men vad fan? Alltså varför gjorde du det? För att jag är proffs. Ja, men du blev inte så bra. Ursäkta. 10 coins, det får man om man vinner. Pappa. Nu är det pappa. Ludde. Ja. Minus 2 i pengar. Jag har 0. Nej, jag har 7. Du kan få minus. Minus 2 i pengar, ja. Men, det är större chans att men du får 6. Men sen är det alltid att jag går 6 steg. Så den där... Wario. Minus. Det är roligare så här när man ska... Men så är det. Sketchy... Vart är du någonstans? Du vet, stjärna är där nere. Var ska du? Men vad fan är jag? Du åkte genom någon sån här tunnel. Pappa. Men vad fan? Så du kom till fel island. Du måste gå till höger. Då finns en rosa tunnel på höger. På den. Eller röd. Men vad fan? Eller tar du den gröna går. Du, varför gick du in i den där för? Men gjorde jag det? Ja. Tydligen. Men sluta prata med mig när det är min tur då. Det var du som sa, Lando, jag pratar nu med chatten, så det var inte vi som pratade med dig. Nu är det event. Kolla, nu kommer den. Nej. Vadå är event? Mega blooper. Mega pooper. Pooper, pooper. Ja, det är du. Okej, okay, proceed with caution. Har du gått redan? Ja, där. Jag tror man får någon... Yes. Men han tittar väldigt argsint på mig. Ja, men jag tror att du kan man inte trycka bort den här boken? Just det. Glenn, jag är självklart Wario. Ja, just det. Ska vi se vilka som Landon spelar Bowser Jr. och... Ja, jag ska försöka gå. Lolo lirar Yoshi. Mm, och botten är då den här rosa linen, eller vad den heter. Heter inte så? Jag är jättedålig. Hörde du den, Peter? Tärningar. Helvete. Okej, jag tar den här då. Men så. Jag. Mm. Vad ska jag göra om jag vill hoppa då? Kör den uppåt då. Ja, det kan du göra. Eller trycka på... Snyggt! Oh, en trea! Hela du hoppade. Vad ska man göra då? Det räcker att handen gör det. Ja, men förlåt då, trycker jag nästa gång. Jag blir glad. Ska inte påpeka någonting. Nu är det minigame. Du behöver inte vara sur innan du har förlorat. Men jag har inte förlorat än. Spare-mongers. Vad ska vi göra? Drag the spears back to your area. Okej, okay, vi styr den där. Ja, vänta. Och lower den. Men vänta. Hur trycker man det? Okej, okay, den här. Då lower man magnet. Så ska man bort den till sin hål där. Och hur vet jag vilket som är mitt hål? För att du ser vilken färg det är på dig. Jaha. Du är blå. Ja, oh. Okej, okay, det är det här vi ska göra. Tydligen. Okej. Okay. Ready, alla tycker jag är ready. Pappa? Ja, ja. Åh, kolla, den vet att jag vinner sen så här före spåt jag tar dem där. Nu jävlar. Nej. Jag tog. Men lägg av! Släpp! Men, Louise, nu fick jag en. Nej, men. Vad dålig bot. Men vad svår den var att ta. Jag tyckte det var jätteenkelt. Fast jag har ju spelat i smyg som jag sa förut. Guld, guld. Ge mig guld. Alltså när man åker in en, då tappar man. Nej, jag fick inte med mig dem. Easy. CSGO skills. Nytt rekord också. Var det nytt rekord? Mm. Ja, men det var första gången. Det nej, du kan inte komma upp new record. En grej, jo det blir alltid. En grej jag måste säga är ju att vi har ju ändå spelat den några gånger. Jag har spelat en gång. För 100 år sedan typ. Okej, okay, jag har spelat några gånger. Ja. Och det jag vill säga är att det kommer liksom inga... Alltså det är typ hela tiden nya... nya... minispel. Men,
Ja, där är mina items. Nu ska jag välja en. Den vill jag ha. Eller är det bara sex? Eller va? Ja, den stannar vid stjärnan. Tror jag. Aha. Även om du får sex så stannar den vid stjärnan. Så. Nej. Varför gör du så? För då kommer jag till stjärnan. Men det kostar pengar. Ja, men pappa, jag har typ 1000 dollar. Ja, 10. Tänk om den är typ så här bredvid Louise. Eller typ dig. Ja, det kan det vara nu. Jag kanske ligger bra till. För att jag får inte gå tillbaka. Det får du visst. Nej, du måste inte... Yes! Pappa, du spelar mer än mig och Louise. För 100 år sedan. Ja, det är när jag spelar med Glenn. Quick-titten, det är då jag har spelat. Det är då enda gången. Nej, vi har spelat en gång. Jag har inte spelat pappa, någon annan gång. Det roliga är att du bara, oh, jag har spelat så många gånger. Och så ligger du ändå sist av oss. Nej. Ja. Ja, det där är nära mig ändå. Ja. Right there. Fast det känns inte som att man behöver vara, det här med slå tärningen är bara slump. Nej, jo. Du måste ha nej, lucky det precis, space. Det är precis lika mycket skills i det här som när vi spelar brädspel. Nej. Fem. Oh. Nej, inte Louis. Tack. Ja, alla. Nej. Jag ville pappa skulle tappa. Förlåt, Louis. Men det kan vara för att hon hade mer än mig. Mm. Även om du får sex, va? Nej, vi kör vanligt block nu. Ja, 5. Det var precis det jag ville ha. Jag har inte fattat var stjärnan hamnar någonstans. Nej, bakom dig. Så du måste gå runt. Yes. Oh, den där. Hide and block card. Då kan jag få en stjärna. Ja. När använder jag det då? Den kan du använda när du vinner. Det är din tur, items. Vem vinner? London vinner. Alltså jag vinner. Jag tycker inte att det syns att jag har spelat det här förr. Jo, det tycker de. Jag tycker i alla fall att det syns att Ludo har spelat det här förr. Jag tycker att det okay. syns. Och du är svensk lärare. Svensk lärare. Svenska lärare. Vad är board för något? Eller för att titta vart det är. Du ska över bro. Ja, eller... Rakt fram över bron. Nej, den är inte där. Vad fan är den då? På melonen? Vänster sida av melonen. Du måste gå över den där bron igen. Pappa. Pappa. Men jag må... Ja. Men då behöver jag gå runt. Ja, men du måste... Du är... Nu ska inte jag... En låg odds här under London ändå. Alla... Varför tror de att du ska vinna på det? Är det för att du är barn? Nej, för att jag är 1337 gamer. Elite gamer. För att jag är proffs. Vad ska vi göra nu då? Nu ska vi gå och så ska man ta upp någonting och så ska man känna att det skakar. Aha! Vänta, va? Du går och tar den och så, då känner man ju hur mycket den skakar. Och den här. Och så man ska ta den lådan som... Får jag ta vilken som helst? Ja, den som det är mest ekollon i. Ska man hålla i den? Ja, bestämt. Vänta, alla bara ta en låda. Då ska du hålla i den. Sen, om du tycker den här var det många i. Mm-hmm. Ja, kan hon... Vänta, vi ser vad som händer då. När hon, kan hon ja, hålla precis. Nej. Vad händer då? Ja, men sen när tiden tar slut. Den som har flest... Vadå flest? Vadå, vilka är mina då? Jag fattar ingenting. Nej, men alltså, allas är alla. Men den man håller i? Du ska springa och känna. Så känner du att det skakar ju. Ja, är det många i den? Nej. Sen ska du behålla den tills tiden till tar slut. Där granna. Till tiden tar slut. Till, ska man flytta på dem till den där granna? Nej. Om du ska ta olika lådor och sen bara, vänta, den här lådan kändes bäst. Då håller du kvar den tills senare slutet och då är ditt svar. Mm. Och den som har mest ekollon, den vinner. Mm. Så du ska känna runt på lådor. Och så ta den lådan som du tycker att det verkar vara mest ekollon i. Det är som när man är i en affär och chipsen håller på att ta slut. Så springer man runt där så kommer man känna vilken det är mest chips i. Ja. Det har jag hänt massa gånger. Så hej, god kväll familjen Lundblad får vi. Den där lådan. Ja, god kväll. Är den sög? Oh. Oj, vad tung den där var. Oj, vad tung den där var. Jag vet inte om jag vet. Nej. Vad fan är det här? Don't touch it. Don't. Och jag ställer ner den här nu. Kan ni lova att inte ta den? Hej Ludde. Nej, jag behåller nog den här tror jag. Jag vet inte, eller? Men vad
jag fattar inte. Ska jag hålla i den eller inte? Ja, du ska hålla. Vad händer om jag ställer den där? Nej, men då kan ju någon annan ta den. Du måste ju hålla i lådan när tiden tar slut. Och den lådan som du tror det är mest ekollon i. I don't think so. Nej, jag känner mig nöjd med den här lådan. Hejsan, Ludde. Tja. Kan vi byta låda? Nej, eller? Ska vi byta låda? Ska vi byta låda? Ska vi det? Nej. Jo. Nej. Kom igen då. Okay. Nej. Nu ska vi se. Jag vann. Jag fattar ingenting, men det blir bra. Tyckte alla kändes nästan lika. Ni var mest. Men vadå? Va? Vann vi? Ja, vänta, vi skulle ju ställa dem där. Alltså pappa! Jag sa ju det. Det var ju den som var mest på sin sida. Ja. Du sa att jag inte skulle det. Jaha, var vi lag? Ja. Jaha. Ludde Lundblad. Jag frågar ju det. Ska man ställa, kan man inte ställa dem där? Nej, du ska stå och hålla i en låda, sa du då. Men det är lugnt för mig. Men du ligger sist nu. Var det bara Rosalina som lämnar grejer alltså? Ja. Jaha. Hon gjorde allting åt Louise. Nej, jag ställde dig två. Okej, men Louise gjorde så. Jag vill köra på 9 nu då. Nej, det vågar jag inte. Okej, man måste. Jag sa ollon. Va? Ja. Ludde. Jag ska aldrig mer lyssna på Ludde. I rutten. Mitt barn. Vet du vad vi ska, eller? Men, jag vet inte ens vart den är någonstans. Jag vet faktiskt. Ska man veta det? Och jag går rätt. Men jag kommer få 5 coins nu. Vad var det så? Men alltså på riktigt, nu jag måste försvara mig. Det är väl ett rimligare minigame att man ska hitta lådan med mest och behålla den. Nej, för sig själv. Nej, men man skulle ju ställa dem där för att... Varför skulle det annars ha olika färger på träden? Men fan vet jag. Det sa ju jag med. För att det skulle vara, det var snyggt. För att du är en mupp. Men det är lugnt. Alltså, du leder... Nu är det du, Ludde. Kan du köra? Men du leder över mig så du behöver inte vara arg nu. Det gör du visst, du är 23. Gör du visst, pappa ligger sist. Och han har kört det så många gånger. Han bara, oj, det är så bra. Ja, men jag har inte ens kommit någonstans på brädet. Jag valde fel gubbe. Vad är... Kan man byta gubbe? Där, jag ser. Oh, Louise, vänta, visa för Louise. Jag visar för mig. Där. Oj, hur kommer man dit då? Om du går upp där uppe på den gröna. Ja, då ska jag hoppa dit. Ja. Ge fan i att gå in där. Ja, jag är för fan. Du måste gå runt hela den där... Ja, jag vet. Alltså, ni skakar ner det. Nu tar jag den här. Hayden, du kan, åh, tänk om du får en stjärna. Ja, jag vet, det är det jag tänkte. Lodde och Lulu. Det var ingen stjärna. Vadå Lodde och Lulu? Det står där. Mr. Biskvi, står det så? Det är Glenn. Biskvi? Mm. Tycker du om biskvier eller? Vad är biskvi? Glenn. Eller, så arg. Tycker du om, om biskvier eller? Där fick han. Jävla jag fick Glenn. Jävla ja, men krämen är ju goda i. Nej. Krämen i är god, men chokladen över är skitäcklig. Nej. Jo, vänta. Kexet är gott också. Ja, oh, är det där med så här brunt och så det är så här grön. Platt här och så är det vroom. Ja. Det är platt och sen är det vroom. Ja, men det är okay. Så. Men jag fattar beskriv inte man på inte... teckenspråk vroom. Varför kan man inte klicka bort henne? Hon är skittråkig. Nu försvann du bland annat. Nej, jag står kvar då. Va? Varför kunde hon också ta kvar? Oh, get 5 coins! Gröna biskvier är skitgoda. Jag råkar säga grön. Smaka pigelin. Ja, kanske var. Men det är inte gröna så här. Jag vill ha 4. Måste jag ha jämnt då för att komma in i den där? Ska jag ha 4 steg då för nej, att komma in i den gröna? Nej, jag tror inte man behöver 4. Jag tror att om man får en mer kan man få välja. Oh, do you want to jump into this screen? Little circle. Normal tar vi. Okej. Okay. Nu tog du inte jag normal. Jag har ju bara 2. Ja. Nej, men ta normal, annars skulle du få 0. Käften. Klart jag inte får 0. Men jag tar inte det. Ska man göra uppåt bara? Ja. Oj, 5, det är för långt. Nej, kolla. Jo, jag tror man kunde få välja. Men nu ska du gå över bron då? Nej, eller ska... Nej. Var det närmast? Varför ska hon göra det för? Var det närmast? Ja, just det. Det är kolla, nej, det är bättre att gå runt och försöka... Då får du gå runt ett varv till. Det är bättre att gå runt ett varv och försöka komma i röret. Jaha. Då går jag ner här då. Hur Glenn, då? Nu kan du skriva något kul skämt om att komma i röret. Kan jag gå ner? Hur går jag ner? Nej, du, det är markerat åt det hållet. Så då, om du trycker så går du neråt. På den knappen.
Åh, oh, lucky space. Ska jag trycka någonting nu eller? Ja, oh, tryck. Oh. Stopp. Åh, oh, 5 coins. Du måste gå runt där för att komma in i det. Då måste man ju visst ha jämnt. Du kan ju ingenting. Det var han som sa. Ja, du kan ingenting. Jo, men, ursäkta, jag leder stort. Stort? Ja, stort. För nu är jag jättesvettig igen. Jag blir alltid så nu jävla... Nu ska man hålla så här. Då. Så här. Ja, men biskvi är nästan sämre än semlor. Ja, semlor är godare. Vad ska man göra nu? Så, nu lyft kör vi. Ja. Men ta det lugnt, Landon. Ja, bara för okej, du vet man ska trycka... Oh. Jag känner mig som Pippi Långstrump. Vi ska göra en... Det är den knappen nu. Vi får inte bränna köttbiffen. Nej, okej. Okay. Bowser är hungrig. Vilken ska jag trycka på? Det händer ingenting när jag trycker på någonting. Du ska inte trycka, du ska göra så här. Som oh. Det är en stekpanna. Åh, oh, nu! Min är åt fel håll då. Kolla, min blev 24. Min är åt fel håll. Men håll så. Va? Håll så, Lys, och så drar du. Och sen så drar du upp det. Ja, jag sa ju det. Är min åt fel håll? Varför svarar du inte för? Men nej, jag förstår inte hur den ska vara. Det går så. Ju inte. Och sen så drar du upp, kastar upp den i luften. Så då vänder du på den. Aha. Och sen håller, om du håller åt höger så guppar den höger. Ja, precis. Vad ska jag trycka på? Ja, nu ska vi trycka redo. Ready. Ja, det här är ju enkelt. Eller inte men enkelt. Men det är ju en knapp då. På bilden var det ju en knapp. Du börjar med att trycka på den. Ja. Varför är det alltid jag som ska börja? Man trycker på den först. För att, nej, det blir allihopa. Var är jag någonstans? Jag fattar inte. Okej, nu kör vi här. Det händer ju ingenting. Jag är på mästerkockarna nu. Leif sitter och kollar på mig. Jag fattar inte. Va? Ska jag verkligen inte trycka på någonting? Nej, man ska leva. Så att, fan! Då så den ska bli stek på alla sidor. Ja. Jaha, det fattade jag inte heller. Ah, min ramlade yes. av. Nej. Fan. Yes, jag vann. Jag har en sida kvar tror jag. Jag fattar ingenting. Nej! Sen låter den stå där ett tag, Louise. Sen kastar du upp den igen. Och sen låter den stå där. Vad var det där? Det var något som gick sönder. Det var något som gick sönder. Det var helt random. Nu. Vad var det där? Så. Jag fattar ingenting. Bra grafik på stekpannan. Vad var det där? Vad var det som smällde? Säkert någon plastgrej som flörpa. Ja, just det, vet du om att Glenn hatar semlor? Va? Va? Det är ju hur kan man bröd hata semlor? Med grädde och vaniljsås. Ja. Stek. Sorry. Nej, skitspel. Jävla tråkigt. Jag tänkte är det? Ja. 1, 2, 3. Nej. Jo, det är skittråkigt. Okej, om jag får 9 nu, då kommer jag kanske komma, då kan jag komma nära stjärnan. Look at this 9. Oh, oh. 6, 9. Easy peasy lemon. Jag fattar inte. Ska man, va, hur ska man hålla den här jävla dosen? Så. Så som du håller nu. Ja, och så styr det här. Den är åt andra hållet. Nej, men det är bara för att den knappen sitter höger upp. Det där var snyggt, visst? Ja, jo. Ska man nej, kanske... den bästa är ju den som är vaniljkräm i. Ingen mandelmassa. Jag kan potionera mig själv. Eller fast det är ju inte en riktig semla egentligen. Vaniljsås är inte en semla, Landon. Det är det visst det. Nej, det ska vara mandelmassa. Ja, men det är verkligen. Och sen kan de blanda mandelmassa med grädde, då kan jag gå med. Marsipan kolla nu, skriver kolla Peter. Nu, kolla nu, kolla nu. Marsipan. Alltså, jag är så bra så det finns inte. Jag fick exakt. Men Landon, du är så jobbig att spela tv-spel med. Och varför då? Bara vara tyst. Är det för att jag är så bra? Men du är så skrytig hela tiden. Ja, men jag är så bra. Ja, men man behöver inte tala om det hela tiden. Det är jättejobbigt. Jaha. Att lyssna på. Oj, förlåt då. Men, inte fan är det marsipan i nej, semlor. Nej, det är inte marsipan. Nej. Peter blandar ihop mandelmassa och marsipan. Det är väldigt ibland. Olika saker. Peter tror att prinsesstårta har ett lager av mandelmassa över sig. Fy. Och samma marsipan i semlor. Oh. Det tror Peter. Peter är jättekonstig. Ja. Ja. Men jag tror ju Peter har lagat alltså stark mat. Ja. Så han kanske har väldigt konstiga smaklökar. Just det, just det. Ja, det är jag. Jag är jättelångt bort. Den värsta semlan var nog den du och jag åt landa med choklad i. Den smakar ju ingenting som semla. Den var ännu värre.
Smaka bara choklad, det är ingenting annat. Ja, det är gott med choklad. Peter skriver, låt mig vara. Men ni kan inte klanka ner på honom. Jag gillar dig, Peter. Jaha, fick hon 2 stjärnor. Ligger hon före mig? Nej, det gör hon inte. Ligger du 2? Mm, nu gör jag det. Men det är bara för att du är mest kort. Nej, det är bara för, jo, för att du är mest kort. Ja. Alltså, det är så tråkigt när en bot är med. För de är så dåliga. Tycker du det? Nej. Linus här. Laktosfri sen man smakar skit också. Ja, det gör den. Det är därför jag använder. Men om jag vill välja min den där extra grejen då, hur gör jag då? Där har du items. Ska jag ha det nu eller? Det var vad var det för något? Säg inget. 5 extra. Ja. Nej, för Louise, tänker du få 6 + 5, då kommer du komma över i en. Hur många är det då? 1, 2. Så du måste få en 4 nu om du ska komma till tunneln. Jaha. Fast ska jag seriöst, skulle jag tänkt att jag skulle ha varit du. Jag är ju, ja, typ, vet inte jag är ju typ bredvid stjärnan. Jaha. Så tänk om ni kommer dit och så är den ändå på den andra islanden. Det är så här bara allt jag säger. Kör på det. Kör på den här. Och sen ska jag välja en tärning. Mm. Om du får 4 nu, Louise, då kommer du åka till den ön där stjärnan är. Ja, då tar jag den där. Och så vill jag ha en 4, hoppas vi. Mm. Ja! Oj! Jag fick det. Bättre än Lund. Här kan du köpa om du vill. Ja, vad har han för något då? Would you like to buy something? Trycker jag på krysset då. Mm. Vad är det här? En till sån vill jag ha. Ja. Gott bajs är också gott. Va? Nej. Jaha. Vad är det för fika sig? Som pricket har blivit. Jag hatar. Oh! Såklart de väljer mig själv. Okej, nu är det Landon mot oss. Mm. Dropshot. Dropshot. Dropshot, jag gör hotspot. Okej. Okay. Jag ska skjuta på er. Landon ska försöka skjuta på oss. Jaha, då ska det äta oss. Men... Ah, ja. Det är såhär, nej! Jag är aimbot! Snyggt, Louise. Du höll dig kvar fett längst. Fett sug hela dagen. Man ska bara försöka hålla sig kvar så länge som möjligt. Förstår det? Är det så? Ja. Ja, men då kör vi. Ja, jag är ready. Jag är fan... Hur långt är det där då? Jag vet inte, men det känns som att det var lite väl lätt för Landon att träffa. Men... Som sagt. Men går tiden ut? 20? Men... Gud vad larvigt. Men vad fan, jag hade inte... jättelång tid på mig. Lägg av, behöver inte ens vara i siktet. Jävla bullshit. Ja, det här var skittråkigt. Ja. Jag säger att det är tråkigt. Super Mario World, vad är det? Hallå. Jo, det är där man klättrar på stängsel. Det var det man gjorde det första gången. Ja, nej, det där var ju alldeles för... Det var ju alldeles för billigt det där. Känner jag. Den vill jag inte ha. Hur långt du... Ja, men vadå? Det är inte säkert att du hinner före Louise. Var är stjärnan någonstans? Där upp, 2, 3, längst uppe. 4, 5, 6. Ja, dit. Ja. Och då ska man till det röda. Ska man till den röda nu? Nej. Var är vi någonstans? Längst uppe till vänster. Ser att det blinkar där. Ja, det står ju där. Jag måste du få 7. Du och Landon. Och då kommer du fram om du får 7. 7 står det. 7 till stjärnan stod det ju. Jag har 3, så jag måste slå 4 för att kunna komma fram. 4 måste jag ha. Va? 4? Jag måste ha 4 för att komma fram. Nej, men 7. För jag använder en grej så jag får +3. Jaha. Och vad är 4 + 3? Ja, det är 7. Ja. Bra. Ska jag... Vågar jag köra den där? Jag kör den bara för YOLO. Tänk om jag får en 4 nu. Yes! Men du får exakt rätt steg. Jag tror det. Nej, du skulle ha gått åt andra hållet ju. Oj. Oj. Inte åt fel håll. Nej, men jag kan gå vänster sen. 1, 2.
varit lite smidigt. Oj. Nej. Ja, det var bara coins. Två stycken. Fast... Mm. Jag är inte kax längre. Nu ska jag vara tyst. Eller hur, Peter? Nu känns det som att Glenn måste väl skriva snart. Men Glenn, han bara, nu skulle han börja lista fikabröd han tycker om. Så skrev han ett mjukpepparkaka. Sen har han inte skrivit längre. Men herregud, det går ju bara, det är bara att fortsätta skriva. Det är så mycket som helst. Och nu är hon död. Jag såg att ni... Vid mig? Nej. Nej. Den är vid Ananasön igen. Så Louise, du ska inte åka igenom den tunneln nu. Du ska bara gå över bron. Jaha. Och då kommer du dit. Vart är bron? Men varför är det du igen? Nej, men jag hade ett bron kvar. Är sprängd. Va? Va? Är den? Nej. Va? Va? Jag sa det. Varför sa du det? Det är kul. Bron är sprängd. Nej, bron är ju där. Vi vill bara köra över. Nej, det går inte. Bron är sprängd. Nej. Säg, förklara. Pappa... Det var en filmreferens. Men gud vad tråkigt. Kör bara. Men, tre. Kyle... Jag kanske måste gå och duscha efter vi har spelat klart. För du har ju typ svettat ner mitt ben. Det är du, som svettar ner mitt ben. Nej, känn. Det är Lanne, eller det är Lotte. Åh, fan. Jag säger det. Det är du som är blöd. Nej. Pappa, han är ju torr. Nej. Eller vad? Han är så jävla varm. Helikopter, exakt så Linus. Du vet vad jag snackar om. Var ska jag någonstans? Du ska ta den röda tunneln. För då kommer du till annars. Alltså kolla på boardmappen. Jag tror inte Ludde behöver någon hjälp. Han har ju spelat det här kolla, förut. Men jag nu är jag med. Fast det är ju vi också. Nej, jag har spelat det en gång som sagt. På en quick hit med Glenn. Nu är det special event. Dome. Vad händer? Jag får äta något. Ingenting. Kan hon båt grejen? Chokladsnittar och key lime pie. Det är klart att han att Glenn är sett att han ska key lime pie, typ någonting som man typ väldigt sällan. Vem sa det, Glenn? Ja, det är hans tredje bästa. Men fy fan. Tack Glenn, jag vet att jag är rolig. Nej. Jo, det är. Inte när man lever med 24/7. Jo. Det var. Nej, det där var fan. Nej, det där var fan. Åh. Pappa, jag älskar dig. Jag älskar dig. Det där var fan. Nu vet jag inte vart jag ska igen. Du ska inte vara på, du ska till, jag ska över bron här borta, den. Ja, och sen ska du på en rosa, du ska inte ens vara på den där delen. Nej. Jag får 7,2 av 10 i fun factor ändå. Ja. Av chatten här. Nu valde jag bara, jag glömde kolla. Men du måste på riktigt duscha ditt lår sen. Hallå pappa, vad är det key lime pie? Vi ska gå över här. Vad är det? Här ska jag gå över. Men... Ja. Är det där de ska över? Ja, de ska. Jo. Det är ju... Jag har inte ens kollat på kartan. Det är där jag är. Man ska alltid kolla på kartan. Hoppas det är jag igen. Nej, nu är vi mot... Ja, det är du och jag, pappa. Mot Louise och... Botten. Ja. Piehår vill jag. Nej. Maths of glory, matematik. Nej. Och det är... The feature with superior numbers. Va? Ja. Okej. Okay. Vi tryck. Please. Okej. Okay. Aha. Alltså på riktigt. Hur kan det här ens vara ett spel? Okej. Okay. Ja. Nu kör vi. Okej. Okay. Men det är bara tur. Nej då, jag ska försöka träffa. Ja. Okay, det är ju röda siffror. Jag ska ju ta de röda siffrorna. Ja, du ska ta de röda siffrorna. Okej, pappa, kom igen nu. Fan, ni börjar. Nej, jag tror ni börjar. Nej, vi kör samtidigt tror jag. Nej, ni börjar. Oj, 8. Ja. Okej, nej, kom igen nu pappa. Högt, 6. 6. Det är högre, Ja, gånger, var det gånger? Ja, vad tror du, minus? Ja, trodde du det var plus trodde jag. Nej, det är gånger. Okej. Okay. Ja, kom igen. In. Vi är bara 15. Fan, vad dumt. Så lär vi ett spel. Jag gillar det här.
två högsta talen. 30, jag tror vi vinner. Ja, hon har bara 25 kvar, eller dem. Vilket, ja, okej. Okay. Det här var ju också ett spel. Lite cool. Yeah, high five då pappa. Tjena familjen Lundblad. Ja, just det. Nu var jag lite konstigt att höra er snacka om svettiga ben. Ja, strassburgare. Det var ju sådana vi såg igår på spåret. Ja! De är svingoda. Vi skulle göra sådana. Ja. Pappa, kolla, du gjorde du ska ju baka sådana. Ja. Ja. Eller Louise, ja, baka sådana. Tydligen. Var är stjärnan? Jag är på fel bro. Kom, vi får kolla på kartan. Jag vet inte. Jag ser den. Jaha. Jag vet. Där är jag. Exakt. Har jag items också? Och den är ju jättetoppen. På spåret fick en familjeidyll. Ah, första gången jag fick se det här hemma. Ja. Men det var väl roligt? Nej. Jag tyckte det. Vi kan titta nästa fredag. Special event. Nu är du landad. Förlorar du två stjärnor. Angry Mega Blooper. Nej. Så. Jag tror man förlorar bara coins på sånt där. Aj, jag kanske åker till en andra ön. Ja. Jag försvann också. Ja, ja, ja. Pappa, då är jag närmare stjärnan. Så det var ju bara bra. Hallå. Var det? Ja. Hamnade ni på... Nej, bara jag. Nej, men jag stod ju på den andra. Nej, ja. Och den nuddar inte dig. Den nuddar bara min. Men den nuddar min. Hur många steg är det nu då? Om den är borta där, då är den nuddar mig med. För jag stod på nummer två. Jag stod på nummer ett. Ja, och jag på två. En, ja, två, ser du står tre, kvar, Louise. Fy. Är båda de här, va? Kommer jag till den röda? Den är bort båda. Nej, den tog bara bort en. Fyra eller fem ska jag ha nu. Fyra eller fem ska jag ha. Fyra eller fem. Kom igen i lumpan. Du har items. Va? Du har items. Ja, nej. Kom igen i lumpan. Tänk om, men du har, jag tror du... Nej, jag fixar det här ändå utan items. Yes. Vad ska du ha? Fyra eller fem? Fyra eller fem. För att komma dit. Mm. Ja, men du hade ju inte... Mm. Mm. Så. Nu är du bredvid den. Ja. Så ska en slipsten dras. Jättevarmt här. Ska jag ta med byxorna? Nej. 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 Eller jo. Gärna. Glenn tänker på ost varje gång han ser en ko. Jag tänker på mjölk när jag ser en gris. Det är typ samma sak. Nej. Jo. Mjölk kommer ju från gris. Det vet jag. Nej, den vill jag inte ha. Hur tar jag bort den? Jag trycker på den. Den är... Ja. Nu gör så du får fem till steg, Louise. Ja, då kanske jag ska ha den då. Jag vet inte hur många steg det var till den där... Grismjölk. Jag var inte seriös. Det finns inte grismjölk. Vad tog du det där? Ingen aning. Jag gjorde det. Noll. Nej, du får ju fem. Bra. Du får ju fem. Va? Jag tycker det är kul. Tycker du det är bra? Åh, kolla Olle, jag kanske får en superstar som inte gör någonting. Titta vad kul. Nej. Vad är det där för något? Du fick en stjärna. Varför det? Jag var ju också där, jag fick ingen fucking stjärna. Nej, för stjärna. Du tände bara på en sida. Louise. Det här är ett skitspel. Bara vem som helst bara. Fast, pappa, du kan ju komma före henne när du får, för du är mer coins. Hallå? Ja, nu kommer jag tvåa. Mm. Jag förstår inte. För du har en stjärna. Jaha. Nu är det... Nu. Jaha! Hopp. Är det vi? Oh, nej, okej. Alla mot alla. Alla mot alla. Hoppas det är to a Fortnite. Snack. Den här är jag bra på. Försöker. Den här är jag bra på. Var det här? Nej. Fan ska jag. Catch popcorn. Oh. Jaha. Inte popcorn. Stenar. Men gud. Jag är easy. Oj, inte den. Jag har inte fått en enda popcorn. Jag har fått ett. Typ. Oh, ja. Vi kör den. Ah, okej, okay, nu. Men hur ska man kunna få fler? För man ser alltid kolla på kolla skuggorna. Oj, man får sten. Jag har skuggorna. Ja, okay. Kolla på dem. Alltså, jag är så inte till spel. Fattar du det? Kan du trycka Reddit? Ja, ja. Oh, kolla hur mycket många man får den där. Stenen, då är man kört. Ja. Jag tänker... Kolla, vi kollar skuggorna nu.
Jag har skip. Och min popcorn. Nej. Va? Men. Amen. Alltså, gud. Jag... På riktigt? Har jag ens tagit en? Nej, det har jag inte. För att jag hatar. Jag älskar. Och jag har tagit två. Åh, vad fan! Gud. Åh, jäklar på slutet här nu. Det blir lika mellan dig och mig på. Tror du? Det stod 11-11. Ja, vad fan. Landon är så otålig. Vad är det? Stressad typ. Ska gå fort. Du har inget tålamod. Men... Jag har ingen stjärna. Tre gånger kvar. Ja. Det är ju bra, pappa. Man får 100 kronor om man vill. Pappa. Om jag spelar på spåret, ja. Tredje plats är jag. Ja, då är bara tre gånger kvar nu ju. Ja, jag kommer hinna få kanske en stjärna. Mm. Och ni måste få två stjärnor för att, eller ni måste få, Louise, du måste hitta en till stjärna. Pappa måste få två stjärnor för att ni kommer att komma lika med mig. Ja, fast det är inte säkert, för sen är det ju, när det spelet slutar sen så är det ju helt random och så. Det var ju så, ja. Då vann jag en gång när vi spelade ändå. Var där, nej, men det är därför, mest coins och sånt, tror jag. Det var ju därför Glenn vann när vi spelade, när vi streamade det här. Ja, och jag kom ju, jag låg ju typ sist och kom tvåa i alla fall, eller vad? Nej, men jag tror det är ju mest coins man har och vilka games. Men de räknar ju på massa olika, den som har förlorat mest och... Det kan bli hur som helst. Ja, verkligen. Men coinsen är ju det viktigaste. Nu ska man inte få några röda. Nu kommer den där jäveln. Nej, kommer han flytta på stjärnan nu? Säkert. Jo. Oh. Oh. Jaha. Oh, kamaka. Okej. Okay. Bad luck spaces. Extra bad. Där ska vi inte vara nu. Dit vill jag. Jessica hälsar också på dig. Och hon undrar även vad jag gjort med håret. Ja, det är många. Det är den första som undrar det. Är det ingen annan som undrar? Jag tycker inte. Skaffa ny frisyr. Heja Jessica. Vem hejar du på då, Linus? Undrar jag förresten. Nej. Kan inte du heja på mig, Linus? Nej. Jo, jag gillar dig, Linus. Jag gillar dig, Jessica. Jag gillar dig, Kevin. Nu ska vi se. Undra om jag kommer få... Du måste ju slå ett. Nej, han kan slå mer. Bara om han kommer få det. Det är larvigt att man inte ska rik exakt. Dåligt. Och prinsessan. Ja, Linus höjer på botten. Mm, såklart. Ja. Och prinsessan, det är ingen som är prinsessa. Nej. Rosalina är ingen prinsessa. Jo, hon är väl en stjärnprinsessa. Hon är väl prinsessa över stjärnorna. Så. Eller? Det är hon väl? Pappa. Jag vet inte. Hon är ju med i Super Mario någonting. Ja, det ser. Kan den komma bredvid mig nu? Ja, det vore ju bra. Nej, den kommer bredvid mig. Nej, den stannar... Yes! Va? Men vad fan? Det där är bullshit. Med lite flyt måste man väl ändå få ibland. Nej. Right there! You see it? A shiny star waiting. Ja, ni som har... Nu ska vi se. Tänker du komma dit nu? Ja. Ska jag köpa något? Ja, en sån där... Köp den för 10, den är jättebra. Den här vill jag ha. Ja, köp den. Vad ska du ha den till? Nu är jag mer coins än dig, pappa. Så nu det är så 2-2 kommer jag så lika. Mm. Bra, du köpte den där för 10. Vem är Stalin, pappa? Va? Vem är Stalin? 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 Stalin. Stalin. Gör, nu fick du stjärnan. Stalin! Alltså, jag orkar inte. Stalin! Stalin! Va? Stalin! Stalin. Vem är Stalin? Vem är Stalin? Det är samma sak. Stalin. Det är inte alls skitkul. Daniel Stalin.
Jag hade också två. Det står ju det, Stalin. Jag ser inte ens vart det står. Ja, du kommer lära dig det snart. Jo, det måste de ju. Nu kan du komma bort till melonen, det gör jag. Undrar om jag ska använda... Undrar om jag ska använda... Titta! Undra om... Look. Är inte jag där? Och just du ska ju komma till stjärnan av den där grejen. Ja. Ja, fast det är min tur nu. Ja, exakt. Skulle bara säga det. Du kan googla Stalin sen innan du går och lägger dig. Nu är du klar, hoppas jag. Nej, men Lucky Space först. Yes. Lando, du måste spela mindre och läsa mera, säger Linus. Mm, bra idé. Vad du läsa? Du plugga. Läsa så du lär dig lite saker. Hon ville gå dit då. Mindre. Ja, spela mindre. Hon hade skrivit lindre. Jag har spelat det en gång. Ja, men inte det här. Nej. Jag menar överhuvudtaget. Nej. Va? Yes. Va? Vad gör hon? Hon tog en stjärna av dig. Nej. Hon tog coins. Hon betalade 30 för att ta en stjärna av dig. Vad roligt. Ganska bra spel ändå. Ja, nu vart det skitbra. Nu vart det hilarious. Jag kommer vinna på slutet. Jag kan satsa 100 kronor på att jag vinner. Varför det? Varför måste du satsa för? Nobody cares. För att jag är 1337 Elite Gamer, Louise. 1337 Elite Gamer, who the cares? Alla sa du who the cares? Du sa who the cares. Jag tänkte säga who the cares. Who the cares? Åh, i engelska. Who the cares? Motherfucking Stalin. Jag kom på att jag inte fick svära kanske. Who the cares? Nu ska vi se, det spelar ingen roll. Oh, jag ska go princess go. Linus var överlycklig nu. Hon tar en stjärna av henne. Men gud, vilken har jag då? Vad måste jag ha minst? En, två, tre. Det står ju det. Ja, den. Nej, ta inte den. Ja, i och för sig. Ta den där blocket som du har nolla på. Varför det? Ja, men jag tänker att du... Nej, Louise, lyssna inte på du behöver bara fin... Två. Pappa, kan två. Du sluta? Så himla dryg. Slå nu! Ja, det skulle få sent. Annars skulle du... Nu kommer du inte klara det. Yes! Men vad fan har du på med? Godnatt, Zelda. Godnatt, Zelda. Säg hej till Linus och Jessica och Kevin. Tryck. Säg hej till 45 människor. Hej. Men kolla i kameran då. Du syns ju inte. Aj, hej! Godnatt! Så gott! You got a star! Jag har jättedåligt med pengar. Men det är bara 8 coins mellan dig och mig, Ludde. Mm. Va? Ligger jag trea nu? Mm. Ja. Nu ska vi se vart den hamnar då. Är det sista nu, stjärnan? Hej, Little 2. Zeta. Little Zeta. Tja, Zelda. Den ska jag ta. Zelda är mer känd än mig. Nej, den är hos Landon. Är inte Landon som är där nere? Jo. Men du tar den med din gula. Ja, men det är väl... Jaha. Jaha, en klassisk special event här. Som... Glenn hejar på Zelda. Ja, det är jag också. Jag hejar på Zelda. Ja, men... Okej, alla vi mot henne. Dust buddies, snälla. Vad är det? Jag vet inte, men det lät coolt. Vi ska städa. Kom igen. Ha det där. Oh, nej, höger. Här. Och sen upp. Ner i hörnet måste vi ta. Men en av oss måste säga upp ner. Ja. Jag. Ja. Men måste man inte ta allting eller? Det mest. Ja. Okej, nu till hörnet här. Hörnet, Louise. Det var ju där jag var från början och sa att vi skulle gå ner, men. Och sen hit. Kolla, vi vann så. Den här. Okej. Okay? Okej, okay, ja. Okej. Okay. Så vänster, då är det, eller är det där ner? Det där är vänster, höger, upp och ner. Okej. Okay. Ja, eller okay. Hur? Va? Så höger, går det, vänster. Okej, okay, ner. Och sen följer vi bara här. Och sen upp. Så himla långsamt. Vi var ju. Och sen höger, mot höger. Och sen nu ner, för det är jättemycket här. Vi tar väl det här hörnet. Här, pappa. Då får vi hela hörnet. Och så tar vi Balta. Så.
Och så upp, lär jag upp, mest. Upp, pappa tar den. Ja. Ja, det vore ju konstigt annars. Ja, annars är typ dammen större som där. Ja. Ja, det känns lite svårt att vara... Ja, men alltså... tänk om botten skulle varit en sån... Pappa! Ja, vad ska vi göra? Pappa! Alltså, kolla, vi får alltid stå och kolla på pappa för att han inte vill ju high five. Han bara står och... jag vet, jag glömmer bort. Åh oh, gud, hoppas datorn vinner. Okej. Okay. Nu då, är det du nu, Landon? Men var är stjärnan? Nej, Landon börjar. Han är... Nej, han måste gå runt. Var det stjärnan? Ja, den är... Runt Landon. Nio från Landon. Sex stjärnor. Nej, sex. Har du några items? Snälla, säg till honom så här. Det var den där. Där. Steal 5 to 10 coins från... Du har ju mest coins redan. Okej. Okay. Ska kolla på den här. Nej, det här kan inte jag. Det här kan jag inte. Åh, nej. Varför gjorde jag så där för? Yes. Jag tänkte inte på att jag inte kunde få mer än 4. Eller förutom... Jo, du kunde få 9. Ja, men... Yes. Nu ska vi se. Nu ska vi se. Robotar får heja på. Nu warpar jag här. Vadå? Kan du gå vart du vill? Nej, han kommer komma nära. Nära stjärnan. Ett. Ta den där. Ja, det gör jag. Jaha. För den här kan jag få en etta, då kommer jag inte fram. Jo, den här... ett till stjärnan. Just det, då kan jag få -2 pengar, då går jag inte alls. Nej. Oh. Jag vill inte ha ett nu. Ett. Men, ska jag köpa något? Nej. Så. Mm. Oj. 3 stjärnor. Mm. Jag har mest coins. Och då får man en stjärna som har mest coins. Pappa. Oh, vad kul för dig. Mm. Ja. Vart är jag någonstans? Där var jag. Yes, jag är närmare än dig. Var är jag då? Det är sista omgången nu, va? Ja. Ja, så ingen kanske kan få stjärnan. Ingen kan få stjärnan. Jag vet inte, jag tror inte det. Jag hade inte gått klart ens. Yes. Yes. Oj. Hej. En femma. Kan vi inte köra snabb sen? Men vart är jag då? 6 till stjärnan är det ju bara. Ja, du har bara 6. Åh nej. Nej. Ja, det är fan lika. Det är lika illa. Ja, men den är värre. Okay. Ja, det är ju lika illa. Ja, ja. Men du har, du har inga items heller. Ta nej. Den här då. Ja. Nu måste jag få en 6a. Mm. Tänk om jag får en 6a. Det kommer jag aldrig få. Kommer bli 6a, kolla. Nu. 1. Men. Slår du till pappa? Jag bara dunkar reflex. Reflex. Var det sista gången nu? Nej, sista efter. Alla mot alla. Looking for love. Den vill jag. Valde du den? Nej. Nu? Gjorde jag nu då? Look at the heart. Ja. Vadå lucket hört? Jaha, du ska dra med spaken ditt hjärta det. Nej, fan. Jaha. Oh. Och det är inte alltid rött. Nej, det kan vara vilken färg som helst. Ja. Ja, okej. Okay, ja. Jag ska dra med den åt det här hållet den är. Spaken, ja. Spaken, okej. Ja. Okej, okay, du ska köra så här. Gud, vad läskigt. Oj, oj. Du ska vara så snabb som möjligt förstås. Ja. Okej. Okej, vad jobbigt. Jag tycker att det här är jättejobbigt. Look at the heart. Men jag tog ju neråt. Va? Ska man hålla in? Men nej. Jag trycker uppåt. Pappa, jag trycker ju. Nej. Men jag tar ju fel.
Men alltså, det händer ju ingenting. Nej! Jag tryckte, det hände ju ingenting. Last turn. Jo, jag kan. Nej, det kan jag inte. Jag ska. 11. Det kan du inte. Nej, men jag ska göra så här bara för att det är kul. Var det random då, eller? Nej, jag valde dig, va? Nej, nu är det jag inte. Klart jag valde dig. Nej, jag tror att den som kan få minst coins kan också få en stjärna. Jag tror det är så dumt. Så det är som minst coins kan få en stjärna. Och du kan... Vad fan, jag är långt ifrån nu, va? Det gjorde ingenting. Nej, du nog... Nej, om man skulle gått... 11 var han tog. Ja, för... Oj, oj. Oj, oj. No, it's gonna be dangerous. Ja, just det, måste gå runt hela. Ja. Lollo kanske kan ta den. Ja, men nej, jag kommer inte ta den. Jo. Jag har aldrig sån tur. Oj, vad jobbigt. Hej då! Jag har ingen sån tur. Fast pappa, det är sista gången. Det spelar ingen roll. Du kommer inte heller komma dit. Nej. Den använder vi. Man vill ju veta vad deras tärningar gör. Jag har 17. Kan jag lyckas få 17? Nej. Jo då. Hur då? Kolla, du kan få 11. Varför capturar du bilden? Jag tog en bild. Jag ville ha en bild på det där. Vad kul. Ja. Om du går ner kan du så här kanske få en... Går bron sönder nu? Ja. Nej. Jo, gör det. Gå. Go. Tänker du så här, förlora en stjärna? Ja, vad fan. Tänker du förlora? Nej, du förlorar bara pengar. Bara 5. Nej, 5. Och du... Kan... Det är bara jag som eventuellt om jag, men jag har aldrig tur så jag kommer inte komma dit. Fast många, ja. 5 är det ju kvar då. Det var ju 6 förut. Ja, 5 till stjärnan. Men då måste jag bättre att jag tar den här. Nej. Ja, du kan få en 5 och 7, där kan du få en 5 och 6, men på den, ja. Det spelar ingen roll vilken av dem du tar. Nej, det gör inte. Jag testar den här. Usch, wish me luck nu då. Nej! Nej, jag drog åt fel håll! Men jag glömde bort att man skulle göra sådär. Du kan ju köpa hacks. Men det kan jag inte använda ändå. Nej. Men, så jag... Ska jag säga så, eller, Louise, om du köper det förlorar du bara pengar. Jag vill inte köpa. Hur går jag ur det här nu? Nej. Den andra... Jag skulle ju lura den. Jaha. Ja. Är det klart eller? There's hot in there. Ja. Tryck den. Jag trycker på den. Ja, fast nu måste du trycka på den andra först. Pappa, no. Åh, vad nära. Ja. Larvigt. Ja. Men hon rosa lina körde ju aldrig. Yes. Nej, jag tror det skulle vara... Stake or climb. Nej, soak or korvkrok. Jag är ju bra på att gissa. Okej. Vad fan ska vi göra nu då? Move, spray och... Vad ska vi spraya på då? Jag fattar ingenting. Ut med. Jaha, vi ska skjuta ut varandra. Ja, men det händer ju. Vi måste ju refilla, pappa. Refilla? Jag vill skaka. Nu tog det typ 5 bilder. Skaka man. Ska man hålla in någonting när man refill? Nej, du drar ner och upp. Så. Ja. Så. Ja. Så. Så. Ut med. Ja. Ut med. Så gjorde jag. Ut. Ja. Nu kör vi, alla tycker ready. Skitsamma. Ja, det är is. Jag förstår inte, men... Men jag börjar med vatten. Vad ska jag göra? Man, vi ska skjuta ut varandra ur den här. Ur den här. Men nej! Vad? Man ska ut med pappa först. Oj. Men gud, hur får jag... Men det här är i mig, det här är i mig. Är jag ute nu? Nej! Missspel. Jag har ingen kvar. Aj, men massa bilder. Vad gör du? Jag håller på att ta massa kort. Nej! Båten vinner.
Hon vann. Vi vann. Jaha. Fan, många kort jag tagit. Ja. Switches minne är fullt med kort. Hur spelar man det på? Nu ska vi se. Jag har fastnat. Hinner du köra en till kort där på bara? Nej. Nej. Alltså, på riktigt. Jag satt fast i tv-dosan. Ja, nu ska vi se. Det här blir spännande. Ja, ta en. Jag lovar, Rosalina kommer vinna. Ja, jag skulle inte förvåna mig. The bonus is the first bonus is item bonus. Mhm. Och det är jag. Jag hade typ bara en. Vad fan? Så jävla. Som. 1000 bilder. Det gick någonstans. Ja, ja. Ja, men jag ville bara se hur fint. Slowpoke. Vad är det? Moodless som gick minst. Ja, det är du. Det är nog Louise. Måste det vara? Nej, Rosalina tror jag. Nej, det är jag. Jaha, okej. Okay. Jag vet det. Hon gick väl massor? Nej. Men kanske inte gick många steg. Jaha, då var det ju klart nu. Då vann Landon. Ja, måste hon ha gjort. Nej. Nej, du hade ju 3 stjärnor på bara. Ja, men du hade mer pengar. Ja, fast många stjärnor. Nej, du hade 3. Ja, pappa hade ju 3 stjärnor. Åh, oh, gud, nu kommer vi få höra det här resten av vårt liv. Ja, precis. Så. Minns ni? 11 januari 2020. När vi spelade ja, Super Mario Party och jag sopade banan med er. Mm. Ja, bra spel. Bra, bra, tack. Tack för ett bra spel. Ja. Tack för det. Vad kul. Så är det. 3 kom jag. Mm. Tack för att ni kollade på denna stream. Ja, det var ju kul. Ja. Jag tyckte det faktiskt det var. Ja, verkligen. Kan vi kolla på bilderna du tog? Nej. Nej, tack. Vi kollar på bilderna jag tog. Ja. Ah. Det var inte så många. Ja. Den? Jag trodde det var på oss. Kolla vad fina. Jättesnygga. Och den där. Den där var bra. Den där var ju snygg. Den var snygg. Och den var bra. Den då? Den måste vi ju posta. Och så älskar hur Landon står och tittar. Hur Landon står och tittar. Lägg av. Fan vad svettig. Vad fan. Vad gjorde du nu? Lade upp det på min Twitter. Åh gud vad tråkigt. Åh gud vad varmt. Jävla tråkigt. Tack för att ni tittade.